något skräp nu, Hanna? Ja, vi är här och plockar skräp och gått här efter strandkanten och hittat allt möjligt. Plastpåsar och glas. Ja, det finns allt. Det är roligare att göra något sånt här än att sälja lotter. Eller det går ju till något viktigt i alla fall. Så får man ju lite påminnelse själv också. Så här, och att man ska kanske bli lite bättre med miljösortering och allting. Ja, det här gör vi för att vi ska egentligen försöka se till så vi kan leva vidare på den här planeten i förlängningen. Så jag ser det som att vi utbildar ungdomarna, att de får vara och städa här och plocka skräp och tjäna en slant i sin idrottsförening. Och förhoppningsvis så kommer de inte själva slänga en massa skräp när de blir större. Nu pratar vi om att vi år 2050 riskerar att ha mer plast än fisk i haven om vi fortsätter som vi gör. Och det är ju som ett allvarligt, det är ett globalt problem. Så jag tycker det blir mer och mer meningsfullt att lägga tid på det här med älvstädningen, för det är ju som där det börjar. Och det känns som att det blir ju mindre skräp för varje. Har vi varit och städat ett år, ja då är det ju mindre nästa år. Så det finns ju hopp. Och framförallt att vi får in ett beteende hos ungdomarna om att vi måste tänka efter hur vi beter oss. Fler borde tänka efter att bli bättre på miljösortering. För det är ju så fin natur vi har i Sverige och hela världen också. Så att mycket bättre kan vi bli om vi hjälps åt alla tillsammans då.